Ni minns bilderna. Först var det Trump som sittades vid sitt majestätiska skrivbord och skrev på den exekutiva orden som skulle stoppa finansiering av abortkliniker. I bakgrunden stod de uppradade. Männen. De kostymklädda männen. De som vet precis vad som är bäst för kvinnor och vad man bäst gör med kvinnors kroppar. Den andra bilden. Isabella Lövin omgiven av bara kvinnor och skriver på ett miljöavtal. Blinkningen till Trump är uppenbar och möjligheten att sätta dit henne för är obefintlig. Snyggt. Bilden spreds över hela världen och bättrade på Sveriges image utomlands som ett land där jämställdhet råder. Nu har regeringen med en stor handelsdelegation begett sig till Iran. Många är upprörda över det här och jag kan förstå den upprördheten. Iran är inget trevligt land. Inskränkta rättigheter för kvinnor och dödsstraff. Jag menar, i hur många civiliserade länder existerar sånt egentligen? Ska man verkligen skaka hand med och göra affärer med människor som beter sig så här? Det är ingen enkel fråga. Jag förstår de som tycker att avstånd är bästa vägen att gå och jag förstår faktiskt de som tror att möten och affärer kan leda till en större öppenhet i ett land. De har rätt båda två. Och fel såklart. Nu sprider sig bilden på regeringskvinnorna i delegationen från Sverige. De bär sjal på sina huvuden under besöket i Iran av respekt för landets idé om att kvinnor måste bära slöja. Så mycket var den feministiska regeringen värd. Ena dagen sitter man stolt vid skrivbordet och slår mot patriarkatet. Andra dagen klär man sig i slöja och bugar för iranska despoter. En effektiv bild som tycks visa på dubbelmoral och feghet. Men, vänta lite nu. Ska man inte ta seden dit man kommer? Anpassa sig? Gå med skorna inomhus i USA men inte i Sverige? Köra bil på vänster sida i England och på höger i Sverige? Och framför allt, vem har sagt att en feminist inte kan bära slöja? Var det hon som sa det? Jag minns verkligen inte. Bilder sprids på nätet av andra kvinnliga regeringsföreträdare som minsann träffat konservativa muslimska ledare utan att anpassa sin klädsel. Så skulle de svenska kvinnorna gjort. Men det är bara det att alla de där bilderna är från andra länder. Det finns undantag för kvinnors klädsel för västerlänningar i till exempel Saudiarabien, men inte Iran. Det här är därför inget unikt för Sverige alls. Alla kvinnor som befinner sig i Iran bär slöja. Ingen gör annorlunda. De som gjorde annorlunda, de fick fly landet. Sverige hade såklart kunnat strunta i att åka till Iran. Eller bara skicka män istället. Det sista tycker jag är en ganska dålig idé för en feministisk regering. Om en feministisk regering trots allt tror att det är bra att göra affärer med Iran, så är det väl bra att våra kvinnor åker dit och visar var skåpet ska stå. Visst är det förresten konstigt att världspolitik numera mest tycks handla om vad kvinnor ska göra med sina kroppar och vad de ska ha på sig. Men det får man väl inte säga i det här jävla PK-landet.